4223 handlar om Pernilla som har en klädbutik. Han ska köpa, eller hon ska köpa, in jackor av två modeller, en kort och en lång. Sammanlagt ska hon köpa in minst 10 och högst 20 jackor. Anta att Pernilla köper in X-korta och i långa jackor. Så har vi A nu då. Detta A. Så har vi ställt upp ett system av olikheter som bestämmer de möjliga värdena på X och Y. Så har vi X måste vara större eller lika med 0. Så X Y är större eller lika med 0. Därför vi pratar om X som är minst. X plus Y måste vara minst 10. Alltså 10 eller mer betyder det. Men det är begränsning också. Det ska vara mindre eller lika med 20. Alltså den kan inte överstiga 20. Högst 20. Så minst 10, högst 20. Och det skulle vi visa det med grafiskt. Det området som svarar mot systemet. Jag kan titta på den. Jag ska använda min miniräknare den här gången. Innan vi går vidare så som sagt jag ska använda min miniräknare. Så om vi subtraherar både led med x så har jag y är större eller lika med 10 minus x. Y är större eller lika mindre eller lika med inte större. Mindre eller lika med 20 minus x. Så om vi skulle kunna använda lika med tecken istället då. Så kan jag type. Lika med tecken där. Så har jag y är lika med 10 minus x. Och den andra. 20. 20 minus x då. Så om vi draw den. Ser jag inte den. Jag hoppas att där ser jag nu. Okej. Okay. Jag ska zooma ut då. Så det blir lite lättare att se. Okej. Okay. Den vi pratade om är att det ska vara större. Här är det x, x plus y. Är större lika med 10. Så större. Så jag pratar om den här ovanpå. Den här mindre pratar jag om den här underst. Okej. Så vill ni använda olikheter då. Jag ska visa det också. Det är mycket att göra. Så ni ser här. Jag har skrivit större lika med 10 minus x. Mindre lika med 10 minus x. Jag ska ta hand om den först och visa till er. X, draw. Det tar lång tid naturligtvis. Och det svarta området det är den som vi pratar om. Okej. Okay. Men som jag så. Det finns också svarta där som är negativ och här är svarta som är negativ. Det är därför det är jätteviktigt att ni måste skriva den också. X är större lika med 0, y är större lika med 0. I det här fallet, x kan inte vara negativ och y kan inte vara negativ. Därför hon måste köpa ju. Så nu om vi går tillbaka så använder jag även de två. Så draw igen. Det är lång tid som sagt. Men det blir bättre. Sen en tredje. Ha? Den vill inte. Jo, den tar tog bort. Och sen den tog bort. Så det är den som vi pratar bara om. Okej? Okay? Ja, och se delen då. Anta att det korta jackan kostar 150 kronor i inköp och det långa 200 kronor samt att
Pernilla har en budget på högst 4000 kronor för dessa inköp. Ställ en system av olikheter som bestämmer de möjliga värdena på X och Y och visa grafiskt det området som svarar mot systemet. Så om jag svarar på Sino då, det här är A, den vi gjorde. Och C ingår också, jag gör så här, jag förlänger bara. 150 X är därmed 250 Y. Högst är det, inte minst. Högst, det kan inte överstiga 4000. Så om vi subtraherar båda led med 150x. 150x. Och sen har vi 250. Y är mindre eller lika med 4000. Jag subtraherar med 150x. Så om vi dividerar båda led med 250. Så får vi y är mindre eller lika med 400. 4. För 1000 är 4. Så 4 gånger 4 är 16. Så det är med 15. 3 femtedelar. X. Eller 0,6. Jag ändrar. 0,6. 0,6x. Jag tänker och kanske ni undrar varför det är 150x, därför att priset på den korta, alltså x är det korta. Y är det långa. Så. Okej, då använder vi vår miniräknare igen då och skriver vi den. X sitter. Så har vi type. Mindre än så. 16 subtraher med 0,6. Glömde viss x där. Som ni ser. Jag har skrivit där nu. Okej. Ska vi ta x där nu. Ska vi titta. Det tar så lång tid som sagt. Sådär. Som innan då. Om man säger så. Vi behöver inte den. Oj, vad det är så lång tid. Vi behöver inte det heller. Och sen så. Så det är bara den här som vi pratar om nu då. Det här området med pixlar. Okej. Okay.